Då ska vi se. På en skola med 550 elever är sannolikheten att en slumpvis vald elev tränar på gym 0,2 respektive tränar fotboll 0,1. Hur, hur många av eleverna tränar på gym? Så Jag skriver då antal som tränar på gym. blir då. Sannolikheten för att träna på gym multiplicerat med antalet elever. Så 0,2 multiplicerat med 550. Sådär. Och Vad är då det här? Och då är det så att 0,1 gånger 550. Det här är en tiondel. Så det här är detsamma som att ta 550 delat med 10 som är 55 stycken. Så 0,1 av 550 det är 55 stycken. Så 0,2 av 550. Det måste vara dubbelt så många. Så 55 plus 55 det är 110. Så svar. Antal som tränar på gym. Det här är 110 stycken.